Наконец, она начала следить. Gdje je Evđin?
extra girişmiş mi o renklere gelin? He? Kaç insan bir var? Mi fazla kalmış? Bir şey Filipe,
Jag förstår att vissa föräldrar kanske inte kan få semester, men två när de är separerade, en av två måste ju åtminstone kunna. Jag sa ju bara Mikko, jag har jobbat i ett punkt, det är Yeah.
все это, я не вижу, Vita. Bravo, bravo!
Han når ju